just där och då i den stunden så slog det mig att det kanske inte är så jättesmart att vara ute och gå med hunden med sån där ursinnig och snabb punkmusik på högsta volym i hörlurarna. Det kan ju faktiskt vara en fördel att höra någonting i sin omgivning. Och där i diket låg lövet och kravlade som en kombination av en nykläckt fågelunge och ett kladdigt rådjurskid, helt intrasslad i sina 50-års krisstavar. Han var fly förbannad och skrek på mig från diket. Du måste för fan hålla koll på hunden! Och jag som bara precis hunnit slita av mig hörlurarna svarade något i stil med ja, förlåt, jag hörde inte att du kom. Nej, tro fan det när jag har stängt ute allt ljud i hela världen förutom men det var ju just så jag ville ha det. Jag klipper bort mig själv från ett gäng massa förpliktelser. Etiketter och formaliteter som man måste förhålla sig till. Säga hej till dem jag möter på gatan. Eller kanske bara mima ordet hej för att visa att jag bryr mig lite om deras existens. Men inte så pass mycket så att de ska få höra ordet utan endast läsa det från mina läppar. Presentera mig själv hatar jag. Det har jag som princip slutat med. Ja, men det är väl bara att börja. Folk hänger väl på eller inte. Det är väl inte hela världen. Vad kan hända liksom? Tagga ner. Nej. Det här med att presentera sig själv. Det kan gott andra få göra. Det kan du ju inte svara på. För du är en Olympus. Ett dött ting. Inte en människa. Och här är ju ingen annan. Hallå! Inte lönt att ropa, rummet är ju jättelitet. Jag ser ju att här är tomt. Jaha. Då är det bara du och jag. Okej. Ja, jag får väl låtsas lite. Det kan inte vara så svårt. Okej. Låtsas. Ja. Jaha. Du heter Katarina. Vad spännande. Är dina föräldrar syskon? Nej, fan. Det här går ju åt helvete. Jag kan inte låtsas. Du är en kamera. Du är vad du är. Och du är byggd för att komma ihåg exakt och dokumentera. Och jag är... Ja, jag heter i alla fall... Nära! Döpt efter min favoritpreposition. Ja. Och i efternamn så heter jag Bra men hemma bäst. Ja, vi har nyligen bytt till det namnet, vi i vår familj. Det var min syster som så gärna ville byta till det. Hon heter
borta. Innan detta så hette vi Skjuter ingen hare. Jag tyckte om det namnet lite bättre faktiskt. Ja, och innan dess så hette vi Döden-upplevelse. Det var också helt okej. Ja, och nästa vecka så ska vi byta igen. Då är det min andra syster som ska få välja. Hon heter Yvonne. Så då får vi se vad det blir för något. Jag har gjort väldigt mycket olika saker i mitt liv innan jag kom hit. Jag har till exempel jobbat på sjukhus. Ja, jag vet vad du tänker. Och nej, nu pratar jag inte med kameran. Jag är inte helt dum i huvudet. Jag pratar med dig. Du som ser på den här filmen. Jag vet vad du tänker. Hur kunde den jäveln komma in på läkarhögskolan? Men det gjorde jag. Och tog min examen dessutom. Och så jobbade jag ett tag. Men jag kunde inte sluta tänka på hur bra jag hade haft det som student. Så jag slutade. Och nu kan jag inte sluta tänka på hur bra jag hade det som läkare. För 10 år sedan satt jag och tänkte på vad jag gjorde för 10 år sedan. Alltså, jag satt inte där och då och tänkte på att jag där och då satt och tänkte på där och då som då var här och nu. Utan jag tänkte på ett tidigare där och då. Ännu därare. Ännu dåare. På det som var för 20 år sedan. Nu. Skulle jag kanske ha sagt. Då. Nyss. Ja. Nostalgin var bättre förr. Idag är det torsdag. Throwback Thursday. Dagen då man enligt någon slags diffus tradition ska lägga upp ett foto på sig själv. Och gärna en lite pinsam skolkatalogsbild i sig, tandställning och svårt färgglada hängslen. Jag hatar Throwback Thursday. Om man nu överhuvudtaget kan hysa så starka känslor mot en digital hashtag. Jag har fått folk att skratta. På barnkalas, på cirkusar och på teaterscener. Jag har gjort mig själv till åtlöje. Snubblat, blött ner mig, trampat i kobajs och fått paj i ansiktet. Allt för att tillfredsställa. Jag har jagat folk på gator på natten. Jag har gömt mig i en brunn. Jag har dödat folk. Jag dödade en gammal kollega med en sax en gång. Jag högg honom här och här. Jag har jonglerat, kommit från yttre rymden och landat på jorden. Jag har räknat till 10 och sagt mitt namn. Jag har trånat efter en cykel som barn. En limegrön. Det var förra årets modell. Då alltså. Där och då var det förra årets modell. Nu så måste den typ vara förra årets modell. Men den var svår att få tag på redan då. Jag hade dreglat sönder cykelkatalogen som den fanns i. Den var så blöt och slemmig så den vittrade sönder och blev bara som en pöl på marken. Som en pappersmassa. Men det var bra, för då kunde vi skicka den pappersmassan till ett pappersbruk och sen till ett tryckeri som kunde trycka en ny cykelkatalog och skicka tillbaka till mig så att jag kunde fortsätta dregla över den limegröna hojen.
Jag fick cykeln på min 10-årsdag. Det var snöblandad förtjusning. Jag har den fortfarande kvar och använder den. Många delar är såklart bytta och vissa flera gånger dessutom. Men det är samma cykel. Ramen är samma. Det gör faktiskt inget om jag aldrig får höra The Clash igen så länge jag lever. Jag vill möta nya människor och upplevelser genom musik och poesi. Höra vad de har att säga. Jag vill lära mig mer. Veta allt om den litauiska dubbscenen. Läsa nya författare och gå vidare. Framåt. I övertygelsen om att den bästa musiken inte har spelats in än. Och att de vackraste dikterna ännu inte har skrivits. Det nostalgiska innehållet går ju också jätteenkelt att efterkonstruera, photoshoppa och revidera bäst man vill. För att få leva vidare i ett förr. Det kanske är ett sätt att tampas med livet. Men det är en ytterst kristdemokratisk metod. En gång trampade jag i kobajs bara för att min granne bad mig göra det. En gång fastnade jag med handen i svarven på träslöjden. En gång slog jag en kille i Danmark hårt i ryggen med en krocketklubba. En gång dog min kompis i en tågolycka. En gång förlorade jag oskulden. Och det var med en tjej som jag inte hade några som helst känslor för. En gång spottade min bror mig i örat så att saliven fastnade i örongången och rann inte ut på flera timmar. En gång så spelade jag gitarr och sjöng i ett punkband. En gång när jag var ute och gick med hunden så kom min granne åkandes på rullskidor. Då fällde jag honom med kopplet. Alla de här sakerna har jag gjort och upplevt innan jag kom hit. Just nu så gör jag det här. Och du gör det där. Varför? Jo, för vad är egentligen alternativet? Alternativet är att sitta kvar där i samma gamla jäkla fåtölj och resonera som komikern John Cleese. Det enda jag har kvar att se fram emot är hummus och döden. Så där ja. Det blev en film till slut. Och nu är den en del av ditt förflutna. Men oroa dig inte. Du kan bara klicka tillbaka och se den från början när du vill. Jag lovar att den kommer vara precis likadan som den där första gången du avnjöt den. Ah! Ja, det där kommer bli exakt likadant nästa gång. Och det här. Och nu kan du ju dessutom alla odödliga citat. Eller så ser den aldrig igen någonsin. Varför skulle jag bry mig? Du gör vad du vill. Själv så ska jag gå och se på Braveheart och äta Coco Pops. Vi ses!